Välkomna till Kungens och till denna extra system som har sin anledning av coronavirusets spridning i Sverige. Omständigheterna är speciella och där har vi också anpassat formerna för det här mötet vi kanske har med. För att minimera riskerna har vi kraftigt minskat antalet statsråd som deltar idag. Och kronprinsessan, som i vanliga fall sitter här på min sida, kommer att få information från mig senare. Men jag vill tacka er alla för att ni har kommit hit idag och kan förklara på sig öppna och lämna först ordet till statsministern. Tack, majestät. Den nya coronaviruset beprövar Sverige som land och oss som en folk. Vi har satt vårt land i en ansträngd situation. Många är oroliga för sin hälsa, för sina anhöriga, för sin försörjning. Vi är i ett läge som kräver ansvarstagande för sig själv och andra. Men svåra situationer som den vi nu är i erbjuder också en möjlighet. Möjlighet att ta fram det bästa hos oss som oss själva, som land och som medmänniskor. Stundens allvar ska inte förringas. Men det finns också goda skäl att känna hopp och tillförsikt. Den senaste tiden har både det offentliga och det civila Sverige stigit fram. Regeringen har vidtagit ett antal åtgärder. Riksdagen bereder ett antal nya lagar. Anställda och frivilliga arbetar målmedvetet för att begränsar bildets spridning för att få ut konkret information och för att hjälpa de som drabbas. Även i näringslivet tas goda initiativ för att stötta och bidra. Dessa olika insatser förtjänar vår uppskattning och respekt. Samtidigt tar miljontals svenskar stort eget ansvar. Man avstår från aktiviteter och samvaro som man kanske sett fram emot. Man lägger om sin vardag och sina planer. Och det gör man inte bara för sin egen skull, utan av omsorg om sina medmänniskor för att inte sprida smittan vidare. Ja, vi har alla ett eget ansvar att undvika att medverka till smittspridningen eller att själv bli smittad. Vi behöver lyssna till det råd som våra sakkunniga myndigheter ger. Undvik möten som eventuellt var planerade. Det gäller speciellt för äldre och för andra personer som av olika skäl löper större risk att bli svårt sjuka om det smittas. Jag och drottningen och vår familj försöker att i så stor utsträckning som möjligt leva efter just de här råden. Nu behöver vi alla i Sverige, du och jag, göra allt vi kan för att hjälpa oss.
Det är i vår förmåga att ta ansvar, gemensamt som vår styrka visas. Varje gång detta sker, varje gång väljer att visa hänsyn och empati, så bidrar vi till att upprätthålla det bästa i Sverige. För Sveriges del. Tack. Och där avslutas denna öppna del av den här informationsutställningen.